Jag befinner mig på en av Ölands populära stränder. Här utanför mig så kitesurfar man. Men jag är här för en annan orsak. Här ligger nämligen en växt uppsköljd längs hela strandremsan. Mina damer och herrar, det här är vad jag anser vara en av Sveriges mest undervärderade växter. Det här är ålgräs, en typ av sjögräs. Sjögräs är inte alger även om de lever i samma miljöer. De är medlemmar av gruppen blomväxter och dessutom de enda blommande växter som kan leva uteslutande i saltvatten. Det som gör sjögräs så speciella är att de kan växa på sand- och lerbottnar till skillnad från alger och tång som behöver klippor att fästa på. Ålgräset håller sig fast i botten med hjälp av ett nätverk av tunna jordstammar och rötter i sedimentet och bildar ofta stora undervattensängar i grunda vikar. Ålgräset är vanligt förekommande längs hela svenska västkusten och i Östersjön upp till Stockholms skärgård. Precis som deras landlevande släktingar producerar sjögräs blommor och frön där vattenströmmarna sprider pollen på ett liknande sätt som gräs pollineras av vind. So what you find? Okay, here we have a flower shoot. These are seeds that they are developing in the plant. I och med att de inte behöver locka till sig pollinerande insekter så är blommorna små och ganska oansenliga. En utmaning med att vara en vattenlevande växt är att vattnet absorberar ljuset så att det fort blir mörkt på större djup. Sjögräs behöver mer ljus än alger eftersom de också har långa jordstammar i sedimentet att försörja med syrgas. Och ålgräs kan därför bara överleva i relativt grunda områden med klart vatten där mängden solljus är tillräckligt hög. Sjögräs i allmänhet är därför extra känsliga för försämringar i vattenkvaliteten och ålgräs används ofta som en så kallad indikatorart för att signalera om miljöförändringar i havet. Jag sa i början att jag tycker att ålgräs, eller sjögräs i allmänhet egentligen, är några av de mest undervärderade växter som vi har. Och det är inte bara för hur häftigt det är att vi har blommande växter som lever i havet. Den stora orsaken är hur viktiga de här växterna är för oss utan att de flesta människor ens vet om det. Tack vare ålgräsängars unika förmåga att växa på mjukbotten kan de förvandla en relativt artfattig lerbotten till en undervattensdjungel där den täta vegetationen är hem till ett stort antal växter och djur. Ängarna fungerar bland annat som skydd och barnkammare åt många fiskarter, även flera hotade och kommersiellt viktiga arter som ål och torsk. Utöver stor biologisk mångfald och fiskproduktion bidrar även ålgräsängarna till förbättrad vattenkvalitet där de växer. De långa bladen blir som ett filter för partiklar i vattnet och mattan av jordstammar och rötter motverkar att vågor rör upp botten och grumlar vattnet. Resultatet är att ålgräsängarna hjälper till att göra vattnet klarare och renare. Så man kan säga att ålgräset är som en slags ekosystemingenjörer genom att det på ett positivt sätt påverkar miljön de lever i, både biologiskt och fysiskt. Så nästa gång ni sticker i stranden så rekommenderar jag först och främst att ni tar med er en snorklingsmask. Det finns massor att se här ute under ytan. Och om ni skulle hitta en ålgräsäng så stanna och titta runt. Det finns massor med liv som lever runt de här gröna bladen. Och nu vet ni ju varför det är så viktigt att vi har dem och varför det är viktigt att ni skyddar dem. Okej, tack för att ni tittade.